där var ju kul. Nu går det här. Ja, vi blev ändå planer. Vi var fri. Fan vad de måste sig själva. Ha? Fan vad de måste sig själva. Ja, du, alltså vi tänkte bara låta den stå där. Vi tänkte inte putta den. Nej, jag menar det. Hon grossa. Nej, usch. Vadå? Det är tunneln. Ja, så. Nu kommer nu Securitas. Vad heter det? Securitas. Jag bara Securitas. Nej. Nej. Han var 4 Va? år. Ja, han var 4 år. Egon. 4-5 år efter. För han var 4 år. Fan, eka. Jävligt apljud. Vilket apljud. Det Nej, det blir fel där. Jag kan inte. apor på crack. Det står en bil där. Kan man gå ner här? Nej. Okej, nu kör vi. Nej, jag kan inte. Jag kan verkligen inte. Jag har typ försökt över flera år. Pröva. Vänta. Hur gör man? Men typ en babyapa. Typ fågeln där på slutet. Det var Den mutifierade sin fågel. ja. Men vad som gillar ordet mutifieras? Det var typ tyst då. Nej, men vi hade ju det på en ord. Ja, men det var någon som alltid sa det. Ja, Men det var typ Jakob och Gustav. ja. Fan, jag kan inte något kekigt. Jo. Ja, typ. Kan vi kåpa en gräskopa? Vi körde kopplar. GTA. Vi bara kör iväg och kör över massa människor och bara sikta skjut. Så här, håll det. Skadad. Sikta skjut. Woo! Peace. Ditt hår är sponge. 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 Vad säger man? Sponge. Svamp. Precis svamp. Punish. Va? Har du inte sett det, han? Vem? Du vet. Hallå? Alla vet om det är. Vem? Punish. Vem? Snap and punish. Den har du visst sett. Nej. Ja. No. Alltså det var bättre förr. Back. Jag måste öva in. Hur var det? Det var någon som var imponerad av det. Av mig? Av ditt apljud. Du ska med dig. Jag kan inte seriöst. MK. I'm a dog. Är du en hund? Stöd. I want candy. Jag är sjuk. Jag känner inte det. Nej, jag vet. Men jag skäms ju för alla här. Alla som är här. Ja, Det är så livat. Nej, men alltså... Säg puss och slick och hej då. Och... Tja alla bloggläsare. Läsare! Ja, han pratar ju så. Läsa. Hoppa ner här. Du kan. Verkligen. Jo. Lite. Nej. Jag kan inte. Jag kan göra som mitt marsvinsäte. Ja. Ja, där satt den. Du är ett marsvin. Och jag en apa. På crack. Nej, det är ju typ babian på crack. Men du är knappt på crack. Typ... Han var skyldig med en massa bananer. Fast vi har ingen stup här. Nej. Fan. Ingen trappa. Fan det. Jag hoppar över den.
Ska jag hoppa över den? Gör du det? Gör det. Ja, gör det. Det är en apa. Jag är ett marsvin. Vem har störst chans? Du. Ofta. Jag vet inte vad filmar på. Nej. Ska vi köra en rundvagning i Ullared? Rundvagning? Dina bloggläsare kanske inte har koll på Ullared. Nej. Just det. Men jag tänkte ta det på en ny film. Puss och slick. Puss och slick, slick, slick. Oj! Nej, jag skulle filma någonting. Amin. Hej då. Puss och slick. Bye.